dels liksom, nu kommer postvideon och alltså det har samlats på sig massa post eftersom att min dator gick sönder och därför kunde jag inte göra postvideon i fredags för datorn gick sönder på torsdagen. Men ni som verkligen vill se postvideorna, ni får kolla. Och ett tips är att man grejar lite i bakgrunden, man kanske städar, plockar ordning eller någonting. Det tycker jag är väldigt roligt att göra. Jag är väldigt täppt i den här sambo som ni vet, väldigt täppt. Jag måste rappa på så det inte går för långsamt. Detta är två systrar vid 10 och 11 års ålder som tycker jag är väldigt, väldigt bra och så. Och det var från Elimina och Rosalin. Tack så jättemycket. En Victoria's Secret-påse. Och jag älskar de här påsarna, de är så himla så här exklusiva. Så jag fick en ansiktsmask. Jag fick en sån här, detta är en så här One Night Hair Color. Och detta är guld. Och det som är liten så här. Det är en liten borste. Och så ska man typ så här trycka. Så ska man typ så här borsta det håret. Så blir det guldigt. Detta är från skalet med så här läppar på. En sån här grej som jag gör. En test på en moisturizing cream. Och sen så är det en The Body Shop Body Wash. En mascara, The Big Fat Lash Smoke från MIO. Och den ser ut så här. Och den, jag har testat den här och den är faktiskt riktigt, riktigt bra. Den ger, alltså, den ger väldigt mycket volym. Sen fick jag en till body lotion. Jag fick ett kaviar, sån här kaviargrej för naglarna. Parfym. Parfymtest. Och så fick jag massa, massa godis. Och en av massa, massa godis var Mentos. Och detta är Berry Mix. Jag har aldrig testat den så det är sjukt spännande. Hallå, vi gör det nu. Vi gör det. Vi gör det. Wow! Men tack så jättemycket till er. Åh, vad god! Detta är från Tove. 10 år. Så ser Tove ut. Och tack så jättemycket för det. Från Nordic Cap. Och det är så rött och så. Jättefint. Jag fick ett Nordic Cap nagellack. Och ett Nordic Cap. Nordic Cap. Läppstift. Tack så jättemycket. Oj, oj, oj. Här flög allting ut istället. Och här som är lite kort. Så ser jag lite upp i ögonaglack. Och där bak är så här mäkläppstift. Så står Lisa. Och oj, här var det väldigt långt. Detta är en tjej på 13 år. Som älskar med mig och så. Och tack så jättemycket för ditt brev. Jag har ett hårspray från L'Oréal Paris. Nagelknipparen. Det är bra att ha. Jag har ingen egen. Jag måste alltid gå till toaletten. Det är så jobbigt och omständigt. Nagelfil också, tuggummi. Och som sagt, denna påsen har jag haft ett tag nu. Detta är vattenmelonstuggummi. Och det är en rad i redan slut. De är så goda, det är vattenmelon alltså. To die for. En mascara från Wet n Wild i Mega Impact. Jag har tunnit testa det med en stor borste. Hårnålar, det behöver jag för mina typ slut. Så det var jättenice. Sen så fick jag en liten sån här påse med massa smycken. Det var ett armband. Till armband där det står ett L på. En glass. Ett armband. Ett till armband. Örhänge. Och så fick jag en ring också. Oh! Den här har jag velat ha. Jag håller på att dö här. Hjälp, hjälp, hjälp. Jag vill ta den här jättelänge. Det är Elf Liquid Eyeliner in Black. Jag har tagit den här jättelänge. För jag har en sån här i marinblå. Men jag vill ha i svart och för den är så himla bra. Och nu är liksom glädjetjejen här. Tjehohoho. För den här är jättebra eyeliner och jag är jätteglad. Tack så jättemycket. Sen så fick jag ett Bare Minerals ögonskugga. Den heter Tiger's Eye. Och det är en brun, jätteskimrig ögonskugga som är jättefin. Jag fick massa sudd och så. En borste, det är snedskuren. Sen så fick jag ett svart halsband med en uggla på som är jättegullig. Tack så jättemycket. Detta är ifrån Amanda, 9 år från Stockholm. Tack så jättemycket för ditt brev. Detta är en vitamin E BB cream från The Body Shop. Det är en test. Jättespännande. Det är jättegulliga iPhone-skalet. Till Lisa. Hörru, tack så jättemycket. Detta är en tjej på 11 år. Så jag tycker om väldigt, väldigt mycket. Det var från Ida. Tack så jättemycket. Grejer man hänger på väggen typ så här. Större är ju bloggar. Lite post och så är det så här halsband och sånt. Tack så jättemycket. Denna tjejen vill inte jag ska säga hennes namn i en video. Så jag gör inte det. Men jag fick massa nagelfilar. Ja men tack så jättemycket så jag har ritat lite. Ja men tack så jättemycket. Detta är ju från Emmy och Vera. Och de är 9 år. Och de har skickat godis från Japan. Som hon vill att jag ska äta en video. Hjälp vad spännande. Den första är en så här mini så här KitKat. Och den andra... Okej, då ska jag testa. Vi börjar med KitKatten. Nej men hjälp, den är ju rosa. Kolla. It's pink. Luktar jordgubb. Okej, nu testar vi.
Vad god. Det är så här jordgubbrunt och så ser typ så här kex i. Okej, nästa då. Det är så här små björnar. Okej, nu testar vi då. Det är små björnar, så här kex och så ser massa choklad i. Vad god. Tack så jättemycket. Så fick jag lite så här skylt där står Lisa på. Och så fick jag den här som man gör så här. Wow. Voilà. Detta från Ida. Och då får jag en sån här makeup sponge. Jättefint läppglans från Oriflame. En mascara. Ett OPI nagellack. Detta är lila. Och den heter A Grape Fit. Ett lila nagellack från L'Oreal. Det är nummer 829. Sen så fick jag sån här godis ännu med. Tack så jättemycket. Detta är en tjej på 12 år. Står inte vad hon heter. Men tack ändå för den brev och så. Typ en liten så här brev med ett test liksom. Så fick jag ett jättegulligt så här kort. Tack så jättemycket. Detta är ifrån Sofia som är 10 år. Och tack så jättemycket för ditt brev. Här är en bild på dig. Ja, detta är jättefina så här glittriga så här diamantskalet. Jag fick jättegulliga så här rosetter. Och så fick jag detta så här fina, jättefina så här armbandet. Jag har haft ett sånt här, men det gick sönder tyvärr. Detta är en sån här kristet armband kan man säga. Detta är från två tjejer på 12 år. Jag ska inte säga deras namn. Jag ska visa fotorna på dem. Men tack ändå för ditt brev. Mumin godis, de är jättegoda. Sen fick jag typ lite så här kläder som min PD. Det är först en sån här jättesöt så här pälsväst. Den är så gullig. En sån här väska som man kan öppna så. Jättegullig, så ligger ett bälte där i också. Denna blusen. Ett par byxor, men de passar tyvärr inte mina bidis. Linne, så är det en sån här peruk. Fast den här kan jag inte ha för det är som en liten plastgrej, men whatever. Nagelfilar. Här är lite så här pärlplatta där det står Lisa. Här är typ som en mus och en smiley. Så fick jag typ så här halsband och så. En sån här tovad gris som är jättegullig. Tack så jättemycket. Det är sånt under härifrån. Men tack ändå. Och du skickade 3 stycken tester. Här är som en kräm. Rengöringsgel och detta vet inte vad det är. Jaha, det var för Nova står det. Detta är ifrån Alexander. Så det är så här kort då. Och då fick jag ett presentkort på IKEA. 100 kronor. Tack så jättemycket. Yay! Detta är från Livia. Jag ska inte visa så här bild och så. Men tack så jättemycket ändå. Jag tror det är en pennmässare som är Hello Kitty. Tack så jättemycket. Nästa brev är ifrån Ebba från Borås. Och så ritar jag jättefina. Tack så jättemycket. Nästa brev är från Alva och Hilda. Sådär. Och det är 2 tjejer som är snart 11 år. De tycker jag är jätteduktiga och så. Tack så jättemycket. De har gjort ett collage. Där är jag, där är Tyler Joy. Där är smink. Jag och Boppan. Jag. Men tack så jättemycket, jättegulligt. Och jag fick en till mentos. Tack så jättemycket. Så jag fick ett nagellack som är jättefint såhär rosa i lite och så. Body butter, sudd, penna, noteslappar eller vad det heter. Detta var Sara och Sabrin. Vi får uttala det. Och de skrev jättemycket gulliga grejer och så. Och tack så jättemycket för ett brev. Och jag fick en jättefin blå ögonskugga och ett sudd. Detta brevet från Alma, 8 år. Som kommer från Dalarna. Hon gillar mig jättemycket och så. Och tack så jättemycket. En bild på henne. Jättesöt tjej. Tack så jättemycket. Detta är från Amanda, 13 år. Hon har gjort en tag också så jag får se för jag gör den. Jag får väldigt många tags som skickar det till mig. Men tack ändå, jag får se för jag hinner göra en sån. Detta är från Michaela. Som är snart 12. Men tack så jättemycket. Och utav det så fick jag en massa pads. En puder. Mascara. Klubba. Och ett jättefint armband. Thank you very much. Det här är från ett 11-årigt fan. Jag vet inte vem det är från, men den älskar jag mig väldigt, väldigt mycket. Men tack så jättemycket. A big letter. Detta är en 9-åring som gillar att kolla på mina videos. Det står inte vem det är från, men tack så jättemycket. Och jag fick ett läppbalsam som är jättefint. Och så ser jag där, jag vet inte vad hon heter, men det är en Ariel tror jag den heter på. De är jättefin. Jag fick som en liten sån här, jag vet inte vad de heter.
Men det är en sån här liten påse som är jättefin i det, liksom rosa, skrikrosa liksom. Sen så fick jag också ett sudd och ett armband tror jag det. Thank you very much. Detta får en tjej på 10 år som heter Alice. Och tack så jättemycket för ditt brev här. Och sen så har hon också ritat här. Jättegulligt, hon ritat mig. Fy vad söt alltså. En ring där står love och så massa sån här mints. Jag vet inte vad det heter. Mints. ja, där lådan så står Miss Lisabelle. Och där i så ligger jättefint så här svartvitt armband. En tofs. En till armband. Och ett hjärta. Prynas hjärta liksom. Jag gillar Prynas grejer. Tack så jättemycket. Sedan så fick jag en påse med massa gott godis. Nam nam nam. Smaskens. Tack så jättemycket. Det är från Saga och Klara. Nu ska vi jättegulla saker. Jag är deras idol och så. Tack så jättemycket. Mycket. Ingen aning om vad det här är. Men det är typ sådana här grejer som man typ ska snurra in håret tror jag. Men de är skitcoola. Jag måste testa vad det är liksom. Jag fick en ansiktsmask och 2 ansiktsmasker. Och ett nagellack. Test på en parfym. Och ett halsband. Där är ett kors på. Och alltid kommer den här jättefina necessären. Den är liksom såhär rosguld eller vad det heter. Detta är från Tia som skrev att hon älskar mig och så. Tack så jättemycket. Och från dig så fick jag en test på en, vet inte, jag tror det är en hårmask. Ansiktsmask, kräm, hårgrej, hårtestgrej. Så fick jag lite godis och så. Hårspänne med ugglor på. Tandborstskydd. Och jag har varit långt för det. Detta är en tjej på 11 år som fyller 12 februari. Det var från Louise. Och tack så jättemycket Louise. Och du skickade ett god julkort. Tack så jättemycket, jättegulligt. Massa söd. Oj, här nästa brev. Så är det en jättefin bild. Kolla, fy vad söt. Tack så jättemycket. Detta var ifrån Linnea, 11 år. Tack så jättemycket, jättefint var det. Miss Lisabelle. Klistermärken och 3 kronor och ett armband. Tack så jättemycket. Detta är ifrån... Och det är från Fanny. Tack så jättemycket Fanny. Och så fick jag ett sudd från henne. Jag liksom älskar sudd så det är jättebra. Detta är en tjej på 11 och våra som heter Elin. Och tack så jättemycket Elin. Och du skickade massa såna här... Vad heter det? Såna. 2 stycken armband. Rouge. Nagelklistermärken. En sån här armband man sätter på berlocker. Jag har massa berlocker och nu har ett armband så det är jättebra liksom. Och en bild på dig här. Och så fick jag en sån här Europenne här på sig. Och där i slår en grej som jag aldrig någonsin fått förut. Det är ett öra. Men det är inte bara ett öra. Utan det är ett iPhone-skal. Så, alltså tänk ifall man står där och så här bara, ah, tjena liksom, hej hej, ja, my brother. Liksom ett öra. Tack så sjukt mycket. Detta är en tjej på 8 år som fylls snart 9. Och det är från Saga. Tack så jättemycket Saga. Det här är från Elin. Som gillar att kolla på mig och jag ger henne mycket inspiration och så. Hon kollar på min video som min blogg varje dag. Och tack så jättemycket Elin. En babycream-test till. Som är alltid jättebra. Och så fick jag en dagkräm också. Det är från Alicia tror jag det står. Tack så jättemycket Alicia. Och jag fick ett jättefint nagellack. Till nagellack. Och sen så fick jag en skitfin tavla. Med en häst på. Den är typ såhär ros och guld såhär vad den heter. Och den är så himla fin. Alltså... I love it. Det här är för Agnes 10 år. Tack så mycket för ditt brev. Och du skickar typ den här lilla väskan. Så här. Och där i. Så ligger det. Massa tofsar. Lägger poster, lägger pennor, armband. Massa sudd. Hästkort, men allt möjligt. Tack så jättemycket. Det här är från Alice. Som bor i Göteborg. Och är 13 år. Tack så jättemycket. En bumper. En sån här svart bumper. Och så fick jag den här skitgulliga grejen man sätter på typ väska. Jag vet inte, men den är jättegullig. Det här är från ett fan. Som tycker jag gör fantastiska videos. Och jag är från Anonym. Så, men tack så jättemycket. Och den skriver god jul och så. Och tack så jättemycket. Och gud till dig så fick jag ett pandaskal som är jättegulligt. Look at that, look at that. Sedan från Henry i Görlanda. Jag har fått flera brev av Henry. Då har Henry så här ritat så här bilder på mig och så. Och jag fick ett mail av Henry och frågade så här ifall vad de ville att jag skulle måla. Och då sa han, men du kan ju testa att rita min häst. Och så skickade jag bilder så.
Och då skrev Henry så här: jag gjorde mitt bästa när jag målade din häst. Hoppas den blir godkänd av dig och att du gillar bilden. Du får gärna betygsätta den mellan 1-10 så får vi se vad det blir. Jag kan säga att det inte var det lättaste att rita, men det var roligt för jag brukar inte rita hästar. Det jag ritar mest är manga, så skicka en sån bild också så får du säga vad du tycker om den. Med vänliga hästar, Henry! Tack så jättemycket, Henry. Det är mangan, är den här, och den är verkligen skitcool. Alltså, tycker ni inte? Jag tycker det. Jag älskar den, den är skitcool. Och jag är snuffig. Sen så fick jag en bild på Boppan, och den blev skitfin, och absolut är det 10 poäng. Jättefin. Här nästa är vykort, och det är ifrån Ellen. Och tack så jättemycket. Och så fick jag ett shimmer powder, och det är guldigt, och det är då jätteskimrigt då. Thank you very much. Nästa brev är för sig på 11 år. Som heter Jenny. Tack så jättemycket, Jenny. Jag fick även en teckning. Och har en bild på dig. Sen är det en påse från Europen. En sån här. Jag vet inte riktigt vad det är. Men antingen kanske man kan ha som svettband. Någonting annat. Jag kommer på någonting. Men tack så jättemycket. Det är från två tjejer som heter Klara och Catherine. Det är svårt att uttala. Men de är 9 år. Och tack så jättemycket för ett brev. Och de gillar mig väldigt mycket och så. Och då fick jag ett iPhone-skal. Som är en sån här silikonskal. Så det är så här, en sån här stump. Och så fick jag ett par örhängen. Som är skitnice, ja. Look at that. Från två tjejer som är 11 år. Nelly och Gabby. Så fick jag ett jättefint kort. Ett iPhone-skal. En hästtvål, body lotion, örhängen som ligger i en påse, 4 nagellack, läppglans, nyckelring med en legogubbe på, halstablett och ett sudd. Tack så mycket. Jag fick ett brev ifrån New York. Men det är så här: hello Mrs. Bell, Lisa. I live in New York with my mom, my dad and my dog. And we all watch your videos. I live in Sweden 3 years ago. And that's why we understand most part of your amazing videos. Here are some questions that I want you to answer. Pomegranates or pineapples? Jag vet inte riktigt vad pomegranates är. Men pineapple i så fall. Lipstick or pants? Läppstift eller byxor? Byxor. Try to fake cry in this video. Jag kan inte det. Jag kan inte det, jag kan inte. Say I love carrots with a poker face. I love carrots. Please read this in a video. From Mackenzie, 14 years old. Hope you like my drawing on the back. Men tack så jättemycket, sjukt kul. Alltså, tack så jättemycket. Fett coolt. Detta är från Moa. En jättefin bil, hon undrar vad man kan köpa. Garnier Rollon Under Dark Circles Concealers. Och det kan man göra på stylingbybeauty.se. Detta är från Elin och hennes högsta dröm är att bli syster med dig. Men tack så jättemycket. Och det är hon i 9 år. Hon har ritat lite, tack så jättemycket. Det är två stycken tjejer som inte vet att jag ska säga vad de heter. De som fick naglar, bomullspads, topp, tätt på en parfym tror jag. Sudd och lite sådana här gummiband, tack så jättemycket. Detta är från Lovisa. Och det är en bild på henne, tack så jättemycket. Och du skickar så här fjäderröda örhängen, jättefina. Tug me. Och så är den här grejen från Victoria's Secret. Jag tror det är en sån här rosett typ. Som är jättefin. Här i ett paket så låg det inget brev. Men det låg ett silvrigt nagellack, guldigt nagellack, en Coca-Cola lipsmaker och ett läppglans. Thank you very much. Detta är från Elin, 10 år, som älskar mina videos. Och fick jag lite grejer. Tack så jättemycket. Hästkort. Bomullspads. Lite godis, klistermärken och sudd och armband och sånt. Tack så jättemycket. Detta är en tjej på 11 år som heter Amanda som är mitt största fan. Och ja, men tack så jättemycket för ditt brev, Amanda. Ett halsband som ser ut så här, som är riktigt, riktigt gulligt och så. Ett till halsband som är rött och så är det en stjärna på. Jättefint. Nagellack, läppstift, läpppenna. Eller nej, det var det kanske inte. Kanske en... Det var en eyeliner. Tack så jättemycket. Nästa brev så fick jag en autograf från Sean Banan. Och det var från Alicia, 12 år. Ett armband som jag äger runt om det. Till armband. Ett halsband med en sån här skridskosko typ. Licorice. Läpp, glans och lite mer godis. Tack så jättemycket. Detta från Emilia, 9 år.
Tack så jättemycket för ditt brev. Och utav dig så fick jag ett svart och ett genomskinligt armband. Jag fick massa surt och så. Har en bild på dig. Jag fick lite godis som heter Cassandra. Tack så jättemycket Cassandra. Så står det We love you Lisa. Tack så mycket. Så fick jag jättefin så här snäckarmband så. Sen så fick jag lite så här tester och så. Det här är två stycken tjejer från Finland som är stora fans. De heter Daniela och Rebecca. De undrar för jag kommer åka till Finland någon gång. Jag tror inte det. Jag har liksom ingen släkt där eller så. Men tack för ditt brev. Detta är från Nelly, 11 år. Och hon skickade en jättefin bild på mig. Tack så mycket. Detta är från Maja. Tack så jättemycket. Hon kunde inte komma på min fanträff i Luleå. Men det gör ju ingenting. Men tack så jättemycket för ditt brev. Nu dör snart min kamera så jag måste rappa på. Detta är ifrån Agnes. Och tack så jättemycket för ditt brev. Det här är från en 9-årig tjej som heter Amanda. Och där är en bild på henne. Och tack så jättemycket för ditt brev. Sen fick jag lite olika stämplar som står till Lisa. Och så står det Lisa Jonsson, Lisa Spel, YouTube. Tack så jättemycket. Detta är från Siri, 11 år. Som fyller upp julafton. Tack så jättemycket. Där är en bild på henne. Tack så jättemycket. Och så har vi ritat en jättefin bild. Nail wraps. Läppdans. Nagelfil. Katt. Tack så jättemycket. Detta är från en tjej på 11 år som älskar mina videos. Och tack så jättemycket. Det står inte vem det är från. Ja, men tack ändå. Detta är en tjej som heter Hedda i Lund och som älskar mig. Tack så jättemycket. Jag fick ett nagellack. Pinsett. En bild på henne. Och så fick jag lite sudd och sånt där. Tack så jättemycket. Jag fick handsprit. Sån här, jag vet inte vad det heter. Posters. Och jag fick sudd. Och det var ifrån två tjejer som heter Emma och Mira. Tack så jättemycket. Och så fick jag skumtomt också. Detta är från Agnes som är 11 år. Som tittar på mig jättelänge. Tack så jättemycket för ditt brev. Så har hon ritat lite. Ritat lite mer. Och jag har ritat en minion. Jättesöt. Och sen så fick jag massa såna här godisar. Tack så jättemycket. Hoppas ni är nöjda med den här videon. Så hörs vi. Hejdå. Och ni kan ju fortfarande skicka till min adress. Och så ifall ni vet min adress ligger i beskrivningen. Hejdå.